Hej, det här är Johan Falk igen som berättar lite grann om hur man kan använda Khan Academy i sin matteundervisning på grundskola eller på gymnasiet. I förra klippet så berättade jag om hur man kan titta på matteuppgifter på Khan Academy, och jag tänkte nu berätta hur man kan använda dem för att få hjälp in i uppgifter om man kör fast eller sådär. Om man till exempel tar här Parabola Intuition, nu klickade jag på, det gick kanske lite fort här. Det vi har här är en karta över matteområden som Khan Academy har uppgifter för. Och det finns, det tillkommer nya uppgifter här efterhand. Sådär. Om man väljer någon av dem, Parabola Intuition till exempel, så kan vi se att vi får någon uppgift med ganska mycket text på. Går ut på att få den blå parabeln att matcha den orangea parabeln, och man får justera parametrar här som man tycker att det ska vara. Om man tycker att det är svårt eller man inte vet riktigt hur det fungerar, så finns det alltid en video som hör till som man kan köra igång. Där grundaren av Khan Academy berättar hur det fungerar. Kanske andra också som kör sådana videor, det vet jag inte. Det är på engelska. Men ganska ofta så finns det textning att välja att ha på här. Och ibland finns det på svenska, man kan lägga till egna översättningar också om man vill det. Så funkar det. Ganska fiffigt. I många lägen, tydligen inte den här uppgiften, så finns det också hints man kan få. Skrivna ledtrådar. Eller vägar fram, om vi tar, vad då för någonting, limits to. Gränsvärdesuppgifter. Så säger den, hitta det här. I'd like a hint. Och säger this will set back your progress. Om jag hade haft någonting här uppe i mätaren, så får jag se hur långt jag har kommit, så kommer det backa ett steg, och så får man fram någonting skrivet här för att hjälpa här steg för steg. Men det finns också video. Det är ganska fiffigt. Ja, vad mer? När man har klarat såna här uppgifter, så efter ett tag så blir de så här orange och får en pil på sig. Det betyder att man ska repetera dem. Då har det gått en vecka eller något sånt som man jobbade med dem senast, och därför så ska man göra en uppgift till på dem. Så man kan kolla här. Den är 138, hur stor är den? Och då skulle jag gissa att den här är, vad då, 42 kanske? Korrekt, säger den. Och ofta sträcker du att svara på en enda uppgift rätt, så har man klarat det här. Så du är redo att gå vidare. Och då står den här inte längre för repetition. Eller köl för repetition. Så fungerar det att få hjälp in i uppgifter och även repetera gamla uppgifter. I nästa screencast, nästa video, så ska jag berätta om hur man samlar poäng och bonusar på Khan Academy. Det är en av de viktigaste egenskaperna på webbplatsen, tycker jag, de viktigaste funktionerna. Så vi ses där.